Tja, Jonas, Kilskorpen. Hua, Kilskorpen. Coop, Kilskorpen. Yes, samling idag, söndag kväll här i... Vart är vi, Hua? I studion. Vi är krypinnet på Daliden här. Vi tänkte vi skulle lotta årets serieindelning som vi bestämde på upptaktsträffen som vi hade... Ja, var det förra söndag? Känns som det. Ja. Tiden går fort när vi har kul. Och som sagt, vi har ju våran kontrollant här, Notarius Publicus Simon här, som ska sköta det. Simon, hur går det till? Hur tänkte vi med lapparna här? 18 lag. Ja, du får prata in i kameran annars. Ja, 18 lag. Alla lagnamn står på lappen. Yes. Vips, ner i skålen. Ja. Slår en tärning, jämnt, ojämnt, öst-väst. Yes. Simpelt. Ja, vi förtydligar då. Kommer en etta, trea, femma på tärningen så hamnar vi i... Väst. Ja, och följdaktligen 2, 4, 6 i öst. Det kan inte bli enklare än så. Nu kör vi. Rock and roll, in med skiten här. Ska jag hämta vispen eller? Ja. Eller hur blandar ni? Näven. Så vi blandar när den här produktplaceringen. Nej, blanda där så drar vi nu. Jag har inte hur mycket band på kameran som helst, tror jag. Är det så, Salming? 3 timmar. 3 timmar. Första laget. Hua, dra och säg. Granne IK. Ja, lite spännande lag som är nytt för i år. Mm. Kan bli något att titta på. Nu kör vi. Ja. Öst eller väst? De kliver in i väst. Yes. Salming. Inga magneter. Inga magneter än. Dra här då. Salming drog. Ja, man gör det. De gröna. Nästa lag. Vi kör. Jämnt. Det innebär öst. Flodin får dra ett lag. Jag kan läsa jag med. Heroes. Åh, fjolårsfinalisterna. Mm. Jag slår jag. Du slår. Evert, nu åker vi. Det ser ut att bli väst. Det är ojämnt på tärningen. Ja. Jag tar ett lag. Det kan vara magnetlaget. Också ett nytt lag som brukar vara med i våra kuppor. IF Fredros. Öst eller väst, Flodin? Väst. Oj, vi slår ett västlag till. Hänger sekreteraren med? Jajamän. Yes. Och för övrigt kan vi försöka, om vi har lite damer, brudar, flickor som kollar på det här. Försök att dra ihop ett damlag till vårt SM-kval här 14 december. Lördag. Så att vi kan få damlag till SM-kvalsturneringen här i Kil. Ja, har vi dragit lapp? Hej. Han är så noggrann. Mm-hmm. Oj, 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 oj. Vänta, vart är magneten? Monster Energy. Sätt på magneten. Vi vill ha ojämnt. Flodin, ett ordentligt slag. Monster Energy vill ha ojämnt. Man, ska du skaka liv in? Nej, han slår jämnt till Monster Energy. En tvåa. Vi åker vidare. Oj, han lägger tillbaka. Nästa lag. Nytt lag. Välkommen till Kilskorpen. Jordals. Jag har inte 100 koll. Nej. Går rykte om att de är bra. Öst eller väst? Hua slår. Väst. Han slår den trea. Väst. Salming drar. Se om man kan läsa själv. Jag ser inte. Fem höga klubbor. Five high stickers från Sunne med omnejd. Mitt lag från i fjol som fortsätter i Kilskorpen. Och han slår jämnt. En fyra. Vi kan väl... Är det något lag som har dåligt med matchställ så kan man alltid anlita Prepare. Hasse på oss.
Vi kör Flodin. TT, inte Tolita. Där har vi. Legendlaget TT. Vart ska vi ha in dem, Hua? Vad väljer du? Öst. Öst, säger Hua. Tärningen säger... Öst. Är magneten på? Jag vet inte. Det är något som är väldigt... Jag känner det elektromagnetiskt här. TT in i öst. Ser det bra ut, Sami? Ännu ett nytt... Förlåt. Vänta, vi tar en retake. Ännu ett nytt lag i Kilskorpen har varit med i lite kuppor. Gröna faran. Ja, och de är så bra så det spelar ingen roll vart de är med. Nu är de med i Kil och nu ska vi se. Flodin, Notarius Publicus slår jämnt. Det innebär öst. Ta en till du. Så att du kan läsa själv den här gången. Kan du göra tre saker samtidigt? Han tar, han drar, han öppnar. AP 99. Regerande mästarna. Timmy, jag slår jag. Regerande mästarna, de tog hem det i år. Han tippade sig inte som favorit i år, va? Nej. De la all press på orten, tror jag. Två. Vi hamnar i öst med AP 99. Våra regerande mästare. Flodin, kör. Yes. BK Blåbär. Ja, Flodin, vad är det för lag? Ja, det är mitt lag nu. Ja, han får slå. Det är hans lag, nytt lag, ett kupplag, vi vet inte. Han slår in sig i döden själv. Man ska stänga av magneten. Det kommer ju bli ojämnt nu, det är ju klart där redan. Nej, se på fan. Han slår in i jämnt. Hur många lag har vi där, Hua? Sju. Ja, då har vi alltså två platser kvar där, va? Jajamän. BK Blåbär in i öst. Hua, fortsatt. Jaha, vill du hamna där? Jag vill ju slå monster, så jag. Ja. Enda laget som tippar sig själv som vinnare. Orten. Tre streck. Ja, vilken Hua slår du? Svalling, nu slår Hua. Ris eller ros? Öst eller väst? Öst. Står ni inte av den där östmagneten? Det är dubbelslagen på en. En plats kvar i öst. Blir det öst i nästa så går alla lag in i väst sen som är kvar. Ska du dra? Ja, det var en. Vad står det? GH Canucks. Ja, det går rykte om att de har tokvärva i år. Mm. Värvarnas lag. Flodin. In i öst. Oj, då har vi tack och hej samma. Ja. Stämmer bra det. För ovanlighetens skull då så... Går vi igenom alla lappar som är kvar. 6, 7, 8, Claudine, kan börja. Du drar första då. Det spelar ingen roll. Nej, men vi har Svedell. Svedell. Alltid med Kil. Alltid taggade. Alltid bra. In i väst. Nilsby. Nilsbys tredje lag. Eller om det är fjärde lag. Alltid med när det gäller. In i väst. Lokomotiv Västra Hämtevik. Ja, Hua. Mm. In i där? Ja. Känns det för bra? Ja, det känns väl aldrig bra. Gör inte det här. Jo då. Nytt lag för i år. Sockerollon, eller ja, nygammalt. Ja. Legendlaget som var med väldigt tidigt i Kil. Som hoppade över till Karlstad och nu är tillbaka i Kil. Jag tycker det är jättekul. Mm. Och sista laget. Vemmek. Vanmek hamnar i väst. Ja. Här har vi årets... jag tar bort min hand där. Men vad tusan. Ser det bra ut? Vi behöver väl egentligen inte gå igenom de här någon mer. Nej. Vi siktar på seriepremiär. När då, Hua? Vad sa vi? Vi har fått en fusklapp här. 6/10 har vi seriepremiär, men vi kommer börja på eftermiddagen. Eller hur? Ja. Ja. Sen så blir det ett pussel nu för att lägga spelschemat på söndagar. Det är inte säkert att vi kommer vara varje söndag hela omgång. Nej. Men vi kommer att mixtra och vi kommer att vara i Fagroshallen. Och allt kommer att vara bra.
Eller hur? Och till första matchen då så vet ni vad Hua sa. Han ville ha in lite saker till säcket. Hua, vi repeterar. Laglista med spelare, namn, tröjnummer, personnummer och adressuppgifter. Ja, tror det var allt. Vi rundar av från Casa de Villa här genom att säga på återseende.